Idag ska vi fortsätta med vår Toyota Corolla KE20 och vi ska fixa med bränslesystemet och se om vi kan få fram soppa från originaltanken. Och i slutet så startar vi självklart upp och sträcker lite på fälgarna. Jättevarmt välkomna till mig Jeremias och min kanal. Nu kör vi igång videon. Och jag tänker nu att vi byter ut de här slangarna som sitter i motorutrymmet. Och så kopplar vi in oss på originaltanken. För det hade varit skönt att bli av med den här externa tanken, eller vad man ska kalla det, så man slipper ha en slang in genom dörren där. Och här är ju någon form av bränslefilter. Jo, men så här tänker jag. Ska vi koppla förbi det för säkerhets skull? Så att inte det är igensatt eller så. Och så sätter vi på det här sånt universalfilter så länge. Enbart. Jag hade tänkt att ha det här egentligen, universalfiltret. Och så vidare till bensinpumpen. Där har vi ju... kommer ju själva bränsleröret. Så att ni ser lite bättre där kanske. Det är mycket pustande och stånkande i mikrofonen kanske. Så. Det är gött att ha gamla bränsleslangar. Vill vi undvika. Det är bara de är ju en tidsfråga bara innan det blir som en fontän genom de här. Och jag tänker här sitter ju någon form av sånt fäste som jag antar kanske bara passar det originalfiltret som sitter här. Jag tänker vi tar bort den så länge. Det hade varit schysst att hitta något filter som passar här i. Det hade varit snyggast ju. Tycker jag. Men någon som vet något, eller för jag bara tar för givet att det inte går att få tag på ett sånt här filter. Men det ska jag förstås dubbelkolla. Annars så kan man ju tillverka ett eget fäste här. Alltså köpa ett passande filter till en sån här förgasarbil. Och så gör man ett fäste. Och använder de bultarna som sitter här gör en liknande lösning. Det tänker jag är en variant. Men vi låter den sitta kvar där nu. Men nu tar vi och kopplar en 6 mm slang har jag här. Det verkar passa hyggligt. Ja just det, jag har ju förberett här. Ska vi se, gör vi... Så. Och så blir det bara en liten stump dit. Det blev väl bra va? Ja. Men jag tar och mäter ut och fixar till en stump till där och skruvar ihop det. Så får ni se sen hur det blir. Då har vi fått ihop anslutit bränslepumpen här till ett sånt billigt universal bränslefilter. Det fanns ju ett sånt här också. Jag vet inte om det egentligen är bättre att det ena ska vara till att de har olika användningsområden. Eller om det bara är en smaksak. De kanske är lika dåliga eller lika bra båda två. Ja. Kostar lika mycket i alla fall. Jag kan tycka att det här är lite trevligt. Här kan man ju se liksom filtret och om det blir mycket bös och mög och sånt här på det här nätet här eller vad man ska säga. Och så har vi kopplat förbi då den här originalfiltret och så direkt på bränsleledningen där. Så
Vi kanske ska ta en kik på bensintanken där bak. Själva tanken verkar ändå vara i okej skick, men det är väldigt, vad ska man säga, det är inte så trevligt. Här ska ni få se något. Jag vet inte om jag har visat så mycket här bakom för. Nu har jag lite ytrost då, va? Men den ser ändå ganska fin ut. Och här har vi ju själva nivåmätaren, tankarmaturen kallas det, va? Och sen har vi ju, där plockar den ju upp bensin. Måste det ju vara. För här uppe har vi avluftning. Och här är ju också någonting med luftning till påfyllningsröret där. Och den här är ju riktigt äcklig. Helt tjockt lager med mögel eller någonting där på. Men den har jag ju en nästan sprillans ny sån från reservdelsbilen. Ah! Oh. Alltså jag kommer få spel på den här. Jag slår i mig överallt. Och det är trångt och det... Nej, ska jag inte vara negativ. Men ibland får man gnälla lite. Då är vi under bilen. Under tanken kan man säga. Och jag tänkte vi skulle dubbelkolla så att det inte är någonting i tanken. Den låter ju helt tom när man knackar på den, men bara så att det inte är något kondens eller... Det är nog bara pulver och rost och kristalliserad bensin eller vad. Men här ser ni i alla fall, finns det en sån avtappningsplugg till bensintanken. Så det är smidigt. Jag har lärt mig att man ska vara väldigt försiktig om man ska tömma ut bensin. Som sagt så är det nog ingenting i den här tanken. Men det kan ändå vara bra att veta att om man tömmer ut bensin och det får falla, ja, ju längre det får falla, alltså större avstånd om jag förstått det rätt, ju större är risken att det kan självantända på något sätt. Jag vet inte hur vanligt det är eller om det, hur stor risken är och så, men den ska tydligen finnas i alla fall. Om man får tro Bosse Bildoktorn. Jag lyssnade på någon podd han har. Så att man ska alltid vara försiktig med när man håller på med bensin. Men nu är ju inte bilen upphissad utan jag ligger precis under den och det finns troligtvis inte någon bensin i. Så att jag tror inte vi behöver vara oroliga nu. Lite svårt att filma här, vi får se. Men jag vill mest bara... Jag tror det är en 17... Ja, det är det. Oj. Jo då, kolla. Det trodde jag ju inte. Och det luktar ju bensin också. Jag ska se till att fokusera på det här så får ni komma tillbaka sen. Ja, men det var ju tur. Jag tänkte så här, men det här är ju overkill, hålla på att tömma tanken. Med tanke på att den har ju stått länge i alla fall. Oklart hur länge. Men det luktar. Nej, men det får droppa ut där i lugn och ro. Och så sen fyller vi på med lite ny färsk bensin. Och så ser vi om det kommer fram till
filtret där som vi monterade på. Så ser vi om det funkar. Då har vi tömt all bensin från tanken. Som sagt, det var ju ganska... Jag vet inte vad en sån här oljefat eller oljespilldunk rymmer, men plus det här. Så det var ganska mycket. Men allt som kom ut såg ju jätterent och fint ut. Inga rostflager, inget bös och mög och såna här grejer. Skrafs. Jag tänker att vi testar nu. Vi häller i några liter vanlig bensin. 95-oktanig. Och sen, det är väl kanske så, jag vet i alla fall med Folkabussen, så vad jag har hört så mår ju den bättre av 98 oktan. Jag vet inte hur det är med den här bilen. Om det är någon som vet så får ni gärna, eller om det generellt gäller för gamla bilar, att det är bättre med 98 oktan, för det är väl mindre etanol i den också, va? Jag är inte jättebra med det här med oktan och så. Men sen vet jag inte heller om man behöver ha blyersättning i en sån här bil. Den kanske är tillräckligt modern för att man inte ska behöva ha det. Men det får ni gärna säga till om i så fall. Oj, det var det inte. Så det är pollen också, så är helt snörvlig. Ja, men det hade ändå varit ett symboliskt roligt steg här om vi kunde starta bilen med originaltanken här. Jag vet inte hur mycket den behöver för att den ska plocka upp. Nu är den ju snustorr där inne, eller tom. Ska vi nöja oss där så länge? Lite till. Sen kanske vi ska vi ta oss bara lite snabbt snygga av det här locket. Det ser ju för tråkigt ut när det. För känslans skull, eller hur? Voila. Ja, men liten uppgradering i alla fall. Det är inte så, vad säger man, pjoskigt. Det var ganska fint skick, bara lite smutsigt. Lite rengöring gör mycket. Så. Mycket fint. Jag ber om ursäkt för det här klonkande ljudet här, om ni hör det. Kan inte göra så mycket åt det. Blåser alltid här. Bedrövligt. Men nu ska vi hålla koll på bränslefiltret där. Och så håller vi tummarna att den pumpar fram bränsle dit och att det inte läcker någonstans här. Så om ni håller koll där, så går jag in och drar runt motorn. Ja, men fint. Då har vi fram bensin. Tar vi på lite chock då. Det startar ju kanonfint ju. Ja. Oj.
Det är inte mycket bättre bromsar. De är lite bättre. Men så att jag behöver nog lufta dem igen och då får jag ju se till att ta ut fixa bromscylinder och ja. Men absolut, den tar bättre nu igen. Handbroms har jag. Mycket fint. Men ingen radio. Jag undrar om det funkar eller om det är någon säkring som gått eller. Hade varit coolt ju. Hej och välkomna till mig Jeremias och min kanal. Ja, men riktigt sånt YouTube bilkanal intro. Man sitter så här i bilen och kollar in i kameran. Men jag är ju en garagekanal, eller hur? Om ni vill se mer av den här dunderfräcka Corollan så finns det en hel spellista som ni kan avnjuta här någonstans. Och prenumerera så ni inte missar nästa avsnitt. Och om ni vill och har möjlighet att stötta kanalen ekonomiskt så får ni jättegärna bli medlemmar. Ta hand om er så ses vi. Hej hej!